Kameva har ju en gammal historia här i stan. Grundades som Kristinehamns mekaniska verkstad redan 1849. Och det var ju framförallt broar och järnvägsdetaljer som tillverkades först. Och sen vattenturbinen började på 1880-talet. Och sen senare, mitten på 30-talet, så utvecklade Engelsson den ställbara propellen. Och det är fortfarande vår kärnprodukt. Vi är världsledare. Vi har över 50% världsmarknadsandel. Vi är även världsledare på vattenjet och på podd. Och vårt ledande hydrodynamiska kunnande är helt i världsklass. Vi har en representant här ikväll, Jan Tomblad, som har varit och jobbat med oss i många år. Jag tänkte också när jag läste lite grann om historien här att den här båttypen byggdes i Groningen i Holland. Och där har faktiskt Rolls-Royce Marine sitt holländska säljkontor. Det är många varv fortfarande idag. För ett år sedan så köptes Kameva utav Rolls-Royce och vi bytte namn den 1 september i år. Arbetar ungefär 480 anställda här på Rolls-Royce i Kristinehamn. Vi omsätter ungefär 1,3 miljarder utav Rolls-Royce totala 80 miljarder. Rolls-Royce tillverkar inte bilar, så vi har inte Rolls-Royce som tjänstebil, dessvärre. Den är mest gasturbiner. Den här propellen är en engelsk propeller. Och det är passande eftersom vi nu är ett engelskt företag. Och nu ska jag försöka se om jag kan få av den här täckelsen för den fina propellen. Och så vill jag att vi allihop utbringer femfaldigt leven eftersom det är en fembladig propeller. En leve, hipp hipp! Bra, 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 bra! Tack ska ni ha. Ha en trevlig kväll. I samband med att man har avtäckt propellern till båjorten så var det ett lotteri också. Och Isa Halvarsson var den som drog högsta vinsten och kommer att få följa med på jungfrufärden. Jätteroligt. Du törs det? Ja, det är klart jag törs. Ja, ingen tvekan. Nej, inte det minsta. Nej. Nej. Har du följt det här med båjortsbygget? Ja, det har jag gjort. Från början måste jag ju erkänna att jag hade inte nog fantasi för att förstå vad det skulle bli för någonting riktigt. Men jag har följt det ganska mycket och jag tycker det ser jättespännande och fint ut. Men när man tittar nu och går runt här, det är väldigt mycket virke som ska flyta. Ja, virke flyter. Det gör det? Ja, jag har åkt till och med åkt flotte på Klarälven och det flöt bra så det här ska nog gå bra. Då ska inte det här vara något problem. Nej. Det är inte utlovat något datum ännu när ni får ta den här på jordbruksfärden. Jag får se till att jag är hemma då. Ja. Vad tror du då? Liksom att, kommer det här att bli en attraktion för Kristinehamn? Ja, jag tror det. Jag har haft besök av många goda vänner från runt om i Sverige. Och de har i sommar nu, och vi har gått hit och tittat. Och de har blivit väldigt imponerade. En ifrån Piteå som brukar vara väldigt misstänksam och så här. Mm. Han har varit alldeles låger, så jag tror faktiskt att det här kommer. Ja. Annars är det här med jungfrufärd, det brukar ju vara lite speciellt att få vara med på det. Du kommer inte göra så att du tar auktion och säljer det här certifikatet? Nej, det gör jag inte. Du ska med? Jag ska med. Ja, grattis. Ja, tack ska jag.